tack så mycket och tack för att jag fick komma hit. Agendan idag tänkte jag vara så att jag tar lite kort om min bakgrund, bara en slide. Lite om Murgata Equity Research som jag har grundat. Alltså, equity research betyder aktieanalys. Hälsovårdssektorn, lite om hur man navigerar den. Den är väldigt stor och egentligen ganska väldigt bred. Det finns olika varianter på bolag. Snabbt några intryck från rapportsäsongen. Vi har ju kommit en ganska bra bit in i rapportsäsongen nu så att man börjar kunna dra lite slutsatser. Och lite tips om hur man investerar i hälsovårdssektorn. Det kommer inte vara några enskilda bolag, men lite hur man tänker och hur man ska ha för, om man ska ha för strategi så att säga. Så lite av min bakgrund då. Jag, om vi börjar högst upp till höger där, så jag börjar med att försöka förstå mig på molekyler, hur världen fungerar på molekylär nivå. Så att jag pluggar på KTH, doktorerat där. Ekonomi är ju en viktig del om man ska förstå sig på världen, så att jag har pluggat det också. Och sen lite för att det är kul, försökt förstå mig på hur människokroppen och sånt fungerar, så jag pluggar lite på Karolinska också. Längst ner till vänster där så har vi lite av den industriella erfarenheten. Jag har jobbat på medtechbolag. Carmeda gör då blodkompatibla ytor. Qmed höll på med framförallt rynkutfyllnad med Restylane och sådär. Så jag var på SOL Group som då gör autoinjektorer. Där jag då var projektledare och jobbade tillsammans med ett av de största farmabolagen för att egentligen göra medtech-produkter. Så att, lite erfarenhet från verkligheten också. Och sen uppe till vänster så ser vi hur jag började som aktieanalytiker då på, till att börja med, Kaupthing då, isländska banken. Och det här var ju precis innan finanskrisen, så den kraschade ihop, togs upp av Ålandsbanken. Sen rekryterades jag till Handelsbanken och jag var på Redeye också. Så att det är dels vanlig bankanalys och dels uppdragsanalys eller sponsrad analys då av bolag. 2006 så grundade jag Murgata Equity Research. Så det här är väl, det är inte en typisk bakgrund kanske för analytiker, men de här komponenterna brukar man ha. Det är ganska vanligt att man kanske bara är ekonom eller att man har teknisk naturvetenskaplig bakgrund. En del är från farmasidan och sånt där. Ganska få har industriell erfarenhet och sådär. Så att jag tror att är det så att man vill bli analytiker, så man måste inte liksom ha alla de här varianterna egentligen pluggat för mycket. Man kan lära sig saker utan att få högskolepoäng om man säger så. Men det är lite om min bakgrund och liksom varför jag gillar den här sektorn, för det passar min bakgrund ganska bra då. Tidigare då har jag haft officiell bevakning då av de här bolagen. Det blir en väldigt så här, nästan känslomässig känsla när man ser de här bolagen, för att jag har ju följt de här väldigt länge. Även om inte bevakning just idag, så har jag ju liksom historiken, och jag har egentligen nästan alla bolag har liksom längre historik med bolaget än vd till exempel. Så att jag liksom, man lär sig en hel del längs vägen, och är det så att man har haft bevakning av ett bolag, då kommer man ju fortsätta att följa det här. Då. Så att imorgon rapporterar till exempel Elos där längst upp till vänster, och på fredag är det Elekta, och det är liksom spännande dagar för mig. Går vidare till Murgata då, Murgata Equity Research. Några grundprinciper då, och liksom anledningen till att jag startade det här då, det är att Murgata, vill säga jag då, vill skriva bra analyser med liksom en hög ambitionsnivå och verkligen försöka göra bra jobb. Och av bra bolag, därför att jag tycker det är roligare att ägna mitt liv åt bra bolag, och jag tror att det är enklare också att förklara för andra när det är bra bolag. Och sen så då för bra investerare då, och det gäller då framförallt de institutionella investerarna. Om de vill ha, alltså vill ha interaktion om aktieanalys, så måste det vara ganska bra bolag också. Så att det hänger ihop allt det där då. Och analys då, det är inte enbart liksom en PDF som man skickar ut, utan det är ju liksom en analysprocess som det handlar om. Som jag tycker handlar om att man har kontakt med investerare, med bolag. Man läser på vad bolaget säger, vad konkurrenter säger och annat som händer där ute. Och försöker förstå hur verkligheten ser ut, hur framtiden ska bli och så vidare då.
Och det här gör ju då att jag ska då hjälpa investerare, och det gäller privatinvesterare, det kan lika gärna gälla fondförvaltare, att hitta aktier som passar för dem och hjälpa dem att förstå det. Jag har ju också kontakt med bolaget, så att givetvis är det så att tycker jag att bolaget borde vara tydligare med någonting, så kommer jag ju säga det, att det vore jättebra om ni är betydligt tydligare med det här, eller ni har de här finansiella målen eller vad det nu kan vara för någonting, för att underlätta då deras kommunikation med aktiemarknaden. Och sen är det så att om förvaltare eller privatpersoner har massa frågor om bolag som bolagen inte kan svara på själva, ja, då blir jag ju tvungen att ha en egen uppfattning om det, såklart. För att, ja, ska man värdera en aktie så måste man ha uppfattningar då. Sen kan de ju givetvis ha fel, men det är en annan sak. Enbart hälsovårdssektorn då, det är ju det som är liksom min specialitet, det som är ägnat större del av mitt vuxna liv åt egentligen då. Och det finns en del andra som har specialiserade analytiker då, men de har ju ofta andra bolag, andra sektorer också då. Jag tycker det är en fördel att vara liksom specialiserad. Egentligen så tjänar ju banker och många som håller på med uppdragsanalys mest pengar på corporate finance, emissioner och sånt där. Och jag tycker att det är en nackdel för trovärdigheten att ha det. Så därför så är inte jag involverad i den typen av transaktioner. Så att allting är gratis för alla investerare och förvaltare. Och ni kan inte ens betala till mig ens om ni skulle försöka. Utan det är bolag då som sponsrar verksamheten som tycker att det är bra för dem att synas ute. Och att aktiemarknaden förstår sig på bolagen bättre. Det liksom ligger i allas intresse. Och jag kan väl tycka att de nästan har en skyldighet att liksom hjälpa investerare. Så. Lite med sociala medier. Så vi pratar lite om sociala medier med till exempel Discord och sådär. Det finns väldigt många oseriösa delar av sociala medier. Och det gäller ju hela biten här egentligen. Och det här är ju då forum då för att diskutera aktier i hälsovårdssektorn. Gillar man Facebook kan man vara där. Gillar man Discord kan man vara här. Aktier i Sverige är ju då lite bredare, inte bara hälsovårdssektorn. Jag är ganska aktiv på Twitter, Instagram, Facebook finns och sen sajter och så vidare. Då. Så att Murgata ER heter jag på de flesta ställena. På YouTube finns det då en massa filmer. Då. Det är lite fantasilösa thumbnails här, kanske borde jag om en del. Här har vi en minutare om olika bolag. Bara snabb introduktion till vad bolagen gör. Här borta så har vi en om aktier för nybörjare, och det är inte bara egentligen för nybörjare, utan jag tror ganska många kan ha nytta av att se den där, verkligen förstå på djupet vad en aktie är. Har man flera aktier blir det en aktieportfölj, och då har vi lite hur man ska tänka där. En aktieportfölj är ju egentligen, eller en fond är ju egentligen en färdig aktieportfölj, så då har vi en film om det också. Och det kommer ju fler filmer där, så att säga. Så att, där får ni gärna gå in och titta och prenumerera och så vidare. Vi har kommit halvvägs i agendan, så jag har försökt snabbspola lite det här med att prata om mig själv. Det är inte mitt favoritämne. Däremot så är hälsovårdssektorn mitt favoritämne. Och ska man välja bolag i den här sektorn, så finns det då, lite beroende på hur man räknar, men ungefär 216 bolag just nu då. Det här är ju en utmaning när man är investerare och bestämmer sig för att man ska ha ett par bolag i hälsovårdssektorn. Och då kan man fundera på vad ska man ha för strategi här. Ska man börja i bokstavsordning, eller då kommer man nog aldrig fram. Så att jag tycker ett bra sätt att gå tillväga när man ska titta på det här, det är att man listar upp det här lite i olika segment. Och det är ju liten text, inte mer att ni ska kunna läsa utan bara förstå strukturen. Högst uppe så har vi large cap, sen har vi mid cap och sen har vi small cap. Det är alltså huvudlistan och de bolagen som finns där. Sen har vi det här större segmentet här, det är First North, och sen har vi Spotlight, och sen har vi två andra listor där. Så det är ett sätt att dela in det. Sen kan man dela in sektorn då, det här är bara hälsovårdssektorn. I bioteknik har vi här. Här har vi medicinsk teknik, läkemedel och handel och vård och omsorg.
Så att genom att ruta upp det lite så här så kan man få lite bättre struktur och se lite vad man vill investera. Så att är det till exempel så att man inte känner sig bekväm att investera i bioteknik till exempel, ja, då kanske man ska hålla sig borta från det här eller vara väldigt selektiv när man är här. Det kanske är så att man vill ha större bolag. Ja, då ska man hålla sig ganska högt upp i den här med lite högre market cap då. Tycker man att de som är högt upp här är förmodligen ganska väl analyserat och det är där alla förvaltare är och det är förmodligen ganska välprissatta aktier. Det är inte så lätt att hitta kursdubblare där. Går man ner här på First North till exempel då, eller varför inte Vibrosense här, så kan man hitta lite mer oupptäckta guldkorn kanske då. Så det här beror helt på vad man har för investeringsstrategi, och det är också ganska bra att ligga lite olika i de här rutorna för att så att säga sprida riskerna och ha en sorts riskspridning helt enkelt. Utöver det här så finns ju då olika branscher, olika segment då, så att en del av de här bolagen kan ju ha gemensamma nämnare förutom att de är liksom i på olika listor då. Så att jag tog ett exempel här då, till exempel strålterapi som faktiskt råkar finnas på nästan varje rad här. Där vi då har Elekta högst upp, vi har Research här på Midcap, Smallcap, så har vi C-Rad, vi har Skanderos på First North och Micropos här. Så att det är också ett sätt då när man försöker begripa sig på en bransch och så och jämföra bolag, det är att man liksom ser det lite så också vad de ägnas åt, själva den huvudområdet. Där kommer det förut, om man prenumererar på YouTube-kanalen så kommer jag lägga upp en film där ganska snart där jag förklarar lite skillnaden mellan dem där och vad de kommer in i själva behandlingsprocessen. Men om vi tittar på till exempel Spotlight här då, så finns det då bioteknik, medicinsk teknik och så vidare då. Frågan är då, hur hittar ni de här listorna då? Förutom att ni kanske hittar den här presentationen någonstans. Jo, det finns faktiskt på Murgattas sajt, murgatta.se. Så klickar man på bolag högst upp i menyn så kommer man till det här där de här finns då. Försöker hålla det hyfsat uppdaterat då. Och där har vi då Spotlight, vi har de bioteknikbolag, medicinteknik och så vidare då. Samma för First North, där man då kan se lite vilka typer av bolag är man intresserad av att gräva sig vidare med då. På samma sida, även här med bolag, så in på murgatta.se, tryck på bolag så ser man det här. Och man ser också huvudlistan då. Och där är det då även indelat på large cap, mid cap och small cap. Så att här kan man då se lite mer om vilka bolag som man borde gräva vidare i baserat på vad man har för intressen då. Ni ser att en del av de här är blåa och det är sådana som jag kallar för fokusbolag. Så att är man inne på sajten och klickar på ett sånt, då hamnar man på en sida som är dedikerad för just det bolaget då. Och jag tog som ett exempel, om man klickar på Vitrolife här då kommer man till den här sidan som är här. Det blir ju liksom, man scrollar ju så att det blir ju annorlunda på skärmen då naturligtvis då. Men då har vi till exempel högst upp här lite bolagsfakta, vd, styrelse och sådär. Här i mitten har vi de senaste rapporterna. Klickar man där så får man upp Q4-rapporten. Här får man upp årsredovisningen. Här har vi de kommande rapporterna. De största aktieägarna här. Vi har pressmeddelanden som kommer upp där också då. Sen en lite beskrivning av bolaget. Och högst upp här så, om jag har skrivit någon rapportkommentar om bolagen så kan man klicka på den då. Så att här ska det då komma aktieanalyser och här kommer det då rapportkommentarer då, där man kan läsa det senaste då. För att inte tjata om Vitrolife så valde jag Getinge här. Det är exempel på rapportkommentarer från Q4-rapporten. Då är det längst bort här lite om orderingången. Här har vi om försäljningen. Här har vi om marginalerna.
de tre affärsområdena här, acute care therapies och life science och surgical workflows. Och lite avslutande kommentar med utdelningen och utsikter och hur man ser på det hela då. Så att det här är ju då ett sätt som jag tror är ett bra sätt att lära känna bolagen, och jag skriver då lite mer än det som finns i själva rapporterna här då. Geting är ju ett av de största bolagen i sektorn, men privatpersoner kan ju nästan inte, alltså man får inte tag på analyser i stort sett, va? Det är ju, de stora bankerna skickar det till fondförvaltarna, men det finns ju inte publikt tillgängligt då. Vi går vidare till några intryck från rapportsäsongen, och det är typiskt sådana saker som mer än ett bolag har sagt. Så bara några korta grejer där då. Rapportsäsongen generellt då, det här är då av de fokusbolagen då som har rapporterat hittills. Och medianen då, det här är alltså hur kursen har gått på sin respektive rapportdag. Och då är medianen där minus 1,2, så det har varit ganska många rapporter här som har gått ner minst 10%. Dessutom så är det de här två som har gått hyfsat bra här. Vi har Biotage till exempel, gick upp 10,7%. De annonserade ett förvärv samma dag, så att jag tror att hade de inte annonserat det förvärvet så hade den kursen inte gått lika bra, för det är väldigt bra strategiskt viktigt förvärv. Medicover hade kapitalmarknadsdag som jag var på i förra fredagen, och den öppnade faktiskt ner, de släppte rapporten, men gick upp på kapitalmarknadsdagen. De var väldigt optimistiska där. Så att det generella intrycket av rapportsäsongen hittills i alla fall, ja, den är ju på väg att ebba ut då. Det är ju att väldigt många rapporter kom in negativt då. Men ett par stycken då, som AddLife och VitroLife, har ju liksom gått upp 16% drygt då. Några observationer då. Inflation, och det här är egentligen inte enbart för hälsovårdssektorn, utan det är mer generella saker. Kostnader, inflation och hela den biten är ju ett problem. Vi har logistik och försörjningskedjor och sånt, lageruppbyggnad och sånt då. Bolagen är fortfarande påverkade av det här, men det verkar som att inverkan avtar då lite gradvis. Men det kommer inte vara normalt i Q1. Förmodligen inte i Q2 heller, men kanske lite mer normalt under andra halvåret. Så det är väl någonstans där man ska sätta förväntansbilden, tycker jag då. Prishöjningar där. Nästan alla bolag försöker höja priserna. Det går ganska bra. Det är väldigt tjurigt med det annars. Alltså under de senaste 10 åren så har man ju liksom snarare fått sänka priserna. Men här har kunderna väldigt stor förståelse för det. Det är ju inflation överallt, oavsett om man handlar eller vad man nu gör. Va? Däremot så finns det ofta fördröjningar i det här beroende på avtal. Så att en hel del av prishöjningarna som bolag gör, det slår igenom egentligen från årsskiftet. Så det såg vi inte i Q4-rapporterna, utan det kommer nu i Q1-rapporterna istället. Och det är en positiv aspekt då, så att säga. Och det här gör ju då att marginalerna, det blir lite, man har pressade, man har höga kostnader, men inte, kan inte kompensera sig för det. Det kommer bli bättre förmodligen i Q1, som jag tycker det ser ut som då. Och egentligen så är det, den här kvartalsdynamiken är kanske inte egentligen det allra viktigaste, men det är bra att, för att förstå hur rapporterna kommer in. Va? Men inverkan på längre sikt är egentligen viktigare då. Och sen har vi det här som man lätt glömmer bort när man bara pratar om marginaler. Det är nämligen efterfrågan och slutkund. Det vill säga, höjer man priserna så kanske man kan kompensera sig för det, så man får bra marginaler. Men hur påverkar det efterfrågan? I vissa fall så kanske man blir väldigt priskänslig. Är det mat till exempel, så måste man i alla fall äta. Så då får man ju liksom ta den höjningen då. Men i många andra saker så kanske man låter bli att handla eller köper färre eller någonting annat som är billigare. Sjukvården i USA är ju viktig för många av bolagen i sektorn just.
Och då är ju pandemin, det är ju inte särskilt akut läge där nu. Men det verkar som att sjukvården mår ganska dåligt egentligen. Eller snarare personalen mår ganska dåligt. Det är personalbrist, det finns budgetrestriktioner och så vidare. Så att i vissa fall så kan det vara tufft att sälja i USA då. Det här är en av orsakerna till att båda de stora, ganska stora bolagen då, Arjo och Getinge, de förväntar sig, de hade svaga Q4, de förväntar sig att Q1 inte heller blir jättebra, det blir bättre i Q2 och så hoppas man då att det ska bli bättre efter sommaren då, i Q3 och Q4 då. Där kan man fundera på vilken visibilitet de har. Man ser väl att det förmodligen borde bli så, men samtidigt kan det ju hända mycket. Så att där får man liksom räkna med att Q1-rapporterna kommer fortfarande vara liksom ganska, ja, kommer inte vara fantastiska. Men det är väl å andra sidan inprisat rätt mycket då. Ja, jag hoppar över. Det är lite det med prioriteringar. Till exempel Cellavision och Bull, de har haft lite trögt nu i USA. Det är liksom ett kvartal och två bolag. Men där kunde man faktiskt se att Bull hade problem, sen rapporterade Cellavision, och det var precis de faktorerna som Bull hade problem med som Cellavision, tror jag, gick ner ganska mycket på den rapporten. En gång till. Vilka var de? Ja, alltså, ja, men det är framförallt det här med budgetar och investeringar i USA som är ett problem. Jag skrev faktiskt ett brev, ett av e-mailutskicken där jag spesade upp precis. På söndagen skickade jag om de svaga, ungefär de här sakerna som man ser. Och sen på tisdagen så rapporterades Cellavision, och det var precis de sakerna. Och det är bland annat, i det fallet så hade man ju det här med inflationen och fördröjning av priserna, svaghet i USA och lite sånt. Alltså det finns ju ofta en bra anledning att lyssna på andra rapporter för att liksom se vad kan man förvänta sig av de som kommer framöver då. Jag spelar på lite här. Lite bara om Asien då. När det gäller just Q4 så var i Kina så var det mycket nedstängning i början av kvartalet. I slutet av kvartalet så det verkar som att man nästan gav upp. Men då var det å andra sidan väldigt mycket smittspridning. Och det där är ju problem då. Till exempel om man ska sälja på sjukhus. Så man kommer helt enkelt inte in där. Alla är sjuka och allt sånt där. Så att det var väldigt mycket svaghet i Kina, de som säljer där. Japan hade mycket nedstängning under Q4. Men här ser det ut som att det ser betydligt bättre ut nu redan i Q1. Och ja, vad nu normalt är, men att det blir betydligt bättre i Q2 i det avseendet då. Sista här när det gäller just kring rapporterna här nu då, så är det, och det här är återigen inte hälsovårdssektorn utan det gäller generellt, och det är ju då valutorna då. Vi är ju inne i rapportperioden Q4 2022 här, och då har vi en medvind från, det här är dollarn då, så har vi medvind på drygt 20% nu i Q3 och Q4, det vill säga om bolagen sålde lika mycket i Q4 2022 som man gjorde Q4 2021, så hade man i alla fall 20% tillväxt på grund av valutorna i svenska kronor. Det där är ju väldigt bra. När säkert är det lite svag marknad, så får vi svenskar här, vi får ju liksom en medvind från valutorna här. Och det är ju väldigt trevligt såklart. Men om man då förväntar sig, om man bara leker med tanken att valutorna kommer ligga kvar på den nuvarande nivån, så ser vi faktiskt i dollarn att det vänder och blir en motvind istället i slutet av kvartalet. Så att den enorma medvinden vi har haft från valutorna här, särskilt dollarn då, den avtar gradvis. Så att det är någonting som man kommer behöva tänka på. De allra största bolagen, så analytikerna har koll på det här, räknar på det här. Har de här 216 bolagen, alla de här som var på sidan, väldigt många, så har man nog inte riktigt tagit höjd för det skulle jag säga. Så att det vi ser nu är jättefina tillväxttal i svenska kronor räknat, men det kommer förmodligen bli sämre då.
Så det är lite om, återigen då, med hur man positionerar in sig här då. Och som sagt, de översta bolagen här, där har man nog ganska bra koll på valutaexponeringen. Här nere så är det kanske inte riktigt lika inprisat och marknaden är inte riktigt så effektiv. Sista punkten här nu då, det är att hur man investerar i hälsovårdssektorn, några saker. Och egentligen hela presentationen har ju varit lite en guide, men några lite mer konkreta tips då. Dels bör man ju ha en självinsikt, och det är därför som det går inte att ha råd som gäller för alla, utan det beror helt enkelt på respektive person då. Så beroende på vilken kunskap, erfarenhet och bakgrund man har då, hur intresserad man är. Också engagemang, hur mycket tid man vill att lägga ner. Har man inte så mycket tid, man kan inte så mycket om sektorn, ja, då kanske man kan välja lite enklare bolag som inte är så svåra att begripa sig på. Och risknivå är ju naturligtvis alltid viktigt när man ska investera. En del kan ju vara väldigt riskbenägna och tycker att jag behöver inte pengarna ändå, men jag tycker att det här är värt att satsa på. Och då kanske man kan leva med att man förlorar, att aktier då halveras och hoppas att den dubbleras ibland då. Och då kanske det blir bra då. Medan en del andra är betydligt mer riskavärta, och då kanske man inte ska ge sig på de här liksom riskabla casen då. Och är det så att man gör det så, och är liksom lite mer riskavärt, ja, då får man väl ha fler bolag då, så att om ett går åt skogen så försvinner inte hela portföljen i alla fall, eller halveras inte hela portföljen. Så att det här gäller att man anpassar investerarna till ett sätt som passar en själv då. Och det sägs ju alltid att man ska göra sin egen analys då, och det här låter ju fint och det är sådär. I praktiken så kan man fundera på vad det här med analys egentligen innebär. Om jag analyserar ett bolag, då lägger jag ner oerhört mycket tid på det. Det kommer inte folk göra, privatpersoner. Så att det här med att säga att man ska göra sin egen analys, ja, de flesta privatpersoner kommer inte kunna lägga ner så mycket tid och energi som jag gör. Man gör inte DCF-modeller till exempel då. Utan det får liksom anpassas till var och ens egna förutsättningar då. Sen det här med aktietips då. Man ska ju inte investera baserat på aktietips. Om någon säger att köp det här bolaget, jaha, då gör jag det. Det är jättedumt, därför att det är förmodligen, man är förmodligen inte först att höra det där och allting sånt. Så att det är ju liksom livsfarligt. Men däremot så kan man ju lyssna på, jaha, varför säger man det? Varför tror man det? Hur tänker de? Vad är det som ska hända egentligen? Och varför? Och vad finns det för risker i det här? Och verkar det rimligt och så vidare då? Och framförallt, håller du med? Och där har man ju då egentligen, det är ju det som är egna analysen. Att tror jag på det här? Någon säger någonting, det ska man kan lyssna på det, men man ska inte liksom agera på det. Utan däremot ska det vara en inspirationskälla såklart då. Aktietips, det är ju egentligen också från aktieanalytiker, det är ju från affärspressen och sånt, det är också en sorts aktietips kan man säga. Och samma sak där, då kan man fundera på vem är det som har skrivit analysen. Och där är då personen, tycker jag, viktigare än analyshuset. Är det en jättefin bank, men en person som är ganska oerfaren på det här, så ja, man behöver inte, bara för att det är en fin bank med kristallkronor och så vidare, så behöver det inte vara så att det liksom är gedigen analys. Det är inte alls självklart. Sen har vi då, men något sätt att liksom bedöma det själv. Jag tycker att om man inte redovisar estimaten på ett transparent sätt, det vill säga visa att det här tror jag och förklara varför och hur man har kommit fram till de här siffrorna, då tycker jag att det är väldigt, liksom det är ganska låg trovärdighet för mig. Likaså med värdering då. Om man säger att vi har ett DCF-värde på 100 spänn här, och det är 70% uppsida. Ja, det är ju helt ointressant. Utan jag vill ju veta hur man har kommit fram till det här. Vad finns det för antaganden bakom? Så att det är ju egentligen också en sorts intresse eller aktietips då, kan man säga då. Intressekonflikter är ju oerhört viktigt, som jag
nämnde lite tidigare då, så är ju de flesta aktieanalyserna och de flesta bankerna, de tjänar ju egentligen mest pengar på emissioner. Och då kan man ju fundera på, varför är man så positiv till det här bolaget? Är det för att de vill göra en emission? Är det att de håller på med, ja, hela det? Eller att, ja, så den typen av intressekonflikter. Och givetvis också uppdragsanalys då. Murgata gör ju uppdragsanalyser då. Och då gäller det då att man liksom har den här personen eller den här firman tillräckligt mycket alltså integritet att säga vad man tycker. Jag har en del sådana exempel där jag har varit ganska hård mot bolagen till exempel, och det tycker jag är viktigt. Så att längst ner, för ni som sitter längst bak ser nog inte det, men Murgata filosofin är ju egentligen att analyserna ska hjälpa dig att förstå. Analysen ska inte berätta för dig att du ska köpa en viss aktie eller att den är värd så här mycket. Utan jag vill liksom hjälpa er att förstå. Och då måste jag berätta vad det finns för antaganden, hur man kommer fram till siffrorna och hela den biten. För annars så kan ju inte ni bilda en egen uppfattning. Och sen det här som när nyhetsbyråerna säger att den och den banken har höjer till köp och har den här riktkursen. Det är ju jättesvårt. Man kan ju inte bilda sin egen uppfattning i det läget. Så att det är ju också ett problem här. En sak som jag tycker är väldigt viktig och som jag egentligen förvånas över att inte fler tittar på, och det här är ju lite känsligt då kanske då, men det är ju då med balansräkningen. Där är ju väldigt många som åker på 30%, 40%, 50% ner den dagen som ett bolag annonserar en ny emission till exempel. Så att det här tycker jag är någonting som man ska försöka ha koll på. Och jag ska ge ett litet räkneexempel här då. Man kollar på fria kassaflödet, vilket då är före finansiering. Jämför det med hur mycket man har i kassan. Och så räknar man fram hur många kvartal kassan räcker. Egentligen så är det ju hur mycket kapital man har framöver och hur mycket kapital man har. Sen kan det också vara så att bolag har lån och sånt, men rätt många bolag i den här sektorn har inte så mycket lån därför att de går hellre till aktieägarna och ber om pengar så att säga. Och jag tänkte ta två enkla räkneexempel här. Och det här är verkliga exempel, men ni kommer säkert hitta bolag om ni räknar, eller om ni letar efter dem då. Men båda de här rapporterade sina Q3-rapporter då den 10 november. Man tittar på längst ner här, det är kanske svårt för er som sitter längst bak, men det är då kassaflödet då, så att hur mycket likvida medel de hade och hur mycket de brände i kvartalet. Och så kan man se att det här bolaget hade 4,1 kvartal kvar då, om man har samma burn rate då, alltså gör av med lika mycket pengar. Det andra bolaget hade 3,2 kvartal då, enligt samma kategori då. Och det här var efter Q3-rapporterna. Så med 4,1 kvartal så är det ju 3 kvartal in på det här året. Det vill säga efter sommaren, och man tar ju in pengar innan pengarna är slut. Alltså är det ju liksom rent matematiskt så bör det ju då komma en emission nu på våren. Här var det 3,2, det vill säga pengarna slut vid midsommar. Alltså gör man en emission då på våren. Och så blev det också, de har nyligen annonserat det här. Så första bolaget har hittills i år då gått ner 67%. Det andra bolaget har gått ner 56%. Och det här är då egentligen någonting som redan 10 november så kunde man se att nu börjar det bli dags för emission här. Om man då äger den här typen av bolag så får man ju liksom vara beredd på det, och man kan ju vara hur långsiktig som helst, men det är ju hur man än vänder och vrider på det, så det är ju mycket roligare att köpa en sån här aktie efter den har gått ner 67% eller 56% än att envist äga den här och vara med om nedgången och teckna emissionen. Så det här är någonting som jag tycker att väldigt många borde titta betydligt mer på. Sen lite, lär känna bolaget ordentligt. Ledning, styrelse och ägare är väldigt viktigt.
jag har ju tittat på väldigt många bolag och sånt, så att jag känner igen väldigt många i styrelser. Man ser vilka ägare som är och så vidare. Men det är en viktig del för mig, därför att det är ju de som ska driva det här framåt egentligen då, om man tittar lite längre fram. Och sen naturligtvis då, man ska försöka förstå det beroende på vad det är för bolag, men produkter och kunder och konkurrenter, liksom är det någon som vill köpa de här då? Hur tjänar man pengar på det här? Hur ser affärsmodellen ut? Vad säljer man för något? Är det förbrukningsvaror eller vad är det för någonting? Förstå historiken är ju viktigt också. Och det är ju då för att förstå bolaget och varför det gick bra och dåligt. Men syftet är ju egentligen att förstå hur det kommer bli framöver. Och det är nämligen så att värdet på aktien är ju egentligen vad bolaget kommer att prestera framöver. Inte hur det har varit förut. Men om man inte förstår sig på historiken, då kommer man antagligen ha väldigt svårt att förstå sig på framtiden också. Så därför så är historiken viktig då. Och sen har man naturligtvis värdering, och där kan man ju fundera på hur komplicerat man bör göra det och hur komplicerat man kan göra det, beroende på vad man har för kunskapsnivå då. Men ligger det att alltså jämföra med andra bolag, jämföra med historiken, är det ovanligt dyrt nu eller hur var det för 10 år sedan till exempel då? Risker är ju nästan det viktigaste egentligen. Vad kan gå snett? Saker och ting kommer gå snett. Det är väldigt sällan som lanseringar till exempel, det är väldigt sällan allting går mycket snabbare och blir mycket billigare än man har trott. Det är nästan alltid fördröjningar, det blir nästan alltid dyrare och sånt. Den typen av risker bör man ju försöka förstå sig på då. Var extremt selektiv här då. Jag tycker inte att man ska försöka jaga de här raketerna, och det har lite med de här aktietipsen på sociala medier att göra då. Därför att många av de här som man tänker att de här ska bli 10 gånger så stora, många av dem blir ofta förlorare istället. Så att det där med risk och avkastning tenderar att hänga ihop. Däremot så är det ju inte så att bara för att man tar en stor risk att man så att säga är berättigad till en hög avkastning. Och det är någonting som jag tror väldigt många nybörjare i alla fall har missuppfattat. Sen att välja bolag, det är ju egentligen minst lika viktigt att välja bort bolag. Om man tänker sig att man har en portfölj med låt oss säga 15-20 aktier eller något sånt där. Vad är rimligt att man har i hälsovårdssektorn? Ja, kanske 5 bolag av 20 eller något sånt där då. Som jag nämnde i början, det finns ju 216 bolag på svenska hälsovårdssektorn som är noterade i Sverige. 216. Om du ska ha 5 stycken bolag i din portfölj, då kan du vara oerhört selektiv. Du bör nästan leta efter anledning att välja bort bolag då. Så ser man att det här verkar ju lite shaky och så vidare. Ja, men skippa det. Ägna det åt något annat istället. Man känner att en vd kanske, kan man verkligen lita på det här? Det verkar inte riktigt seriöst. Ja, minsta tvekan, strunta i det bara. Så att välj bort är ju minst lika viktigt. Man kan ju vara extremt selektiv. Om du ska ha 5 bolag av 216 så kan du liksom välja bort nästan alla. Och sen sista sliden här tror jag. När du kommer hem nu, eller kanske imorgon beroende på hur när det går och lägger. Så kolla i portföljen, där med kassaflöde och kassa. Har ni några, de som har negativa kassaflöden och sånt, hur ser det ut med kassan? Hur länge räcker den? Hur länge, alltså börjar det bli så att det är 2, 3, 4 kvartal till nästa emission här? Då kan man ju börja fundera på det kanske är bättre att köpa den i emissionen. Och emissioner är ju ett utmärkt läge att köpa aktier också. Men det är ju rätt skönt att slippa de där fallen på 30%, 40%, 50%. Och förstår du bolaget egentligen? Gå igenom portföljen och se, förstår jag egentligen vad bolaget håller på med? Och när jag köpte det här, varför köpte jag det? Håller jag fortfarande med mig själv om att man ska äga det här? Det finns inget egenvärde i att fortsätta äga ett bolag bara för att man en gång har gjort det och så tänker man sig att man är långsiktig, utan utvärdera det där hela tiden. Finns det fortfarande anledning att äga det här? Och sen naturligtvis leta nya bolag, och jag har visat Murgata.se.
Där kan du botanisera lite bland bolagen då. Men också den här typen av presentationer är alldeles utmärkta. Att lära känna bolag till exempel. Pressmeddelanden och rapporter naturligtvis. Och läsa och lyssna på andra. Men inte bara göra som folk säger eller lyssna på aktietips då. Så att lita inte på någon utan tänk själv. Jag tror att det är sista. Ja, precis. Så här har vi bara det här med sociala medier. Därmed är jag klar med min presentation. Vad har vi för frågor? Säkert har vi en och annan. Men först och främst, Björn, ett stort tack. Väldigt spännande.